Okej, vi ska kolla på hur det fungerar när vi tar arean mellan två kurvor. Och vi ska titta lite grann också på vad som händer med arean av en funktion som befinner sig under x-axeln och hur man ska beräkna den. Först så kan vi kolla på en andra grads funktion som skulle gå igenom origo, och jag vill att den ska gå igenom x lika med 10. Så jag vill ha någon andra gradare som går igenom så här. Oj, kanske bland det fulaste. En andra gradare som går igenom origo och som går igenom 10. Har vi något förslag på hur den skulle kunna se ut? Den här funktionen. Hur skulle den kunna se ut? Är den glad eller ledsen? Ledsen. Så det är minus x kvadrat. Sen så vill jag att den ska ha nollställen i 0 och i 10. Mm. Om jag skriver plus 10x här, då skulle man kunna faktorisera ut ett x. Och när skulle det vara 0 i så fall? Jo, det skulle vara 0 antingen när x var 0 eller när x var 10. Mm. Så att det här skulle kunna vara en sån funktion. Och låt oss beräkna arean under den här kurvan. Arean här under. Är det samma sak som jag? Jo, det är samma sak. Så vi ska kolla igen och sen ska vi jämföra med om den här kurvan istället skulle ligga under. Så arean här skulle alltså i vårt fall, har vi sagt att det är samma sak som integralen från 0 till 10 av den här funktionen vi har. Sådär va. Och sen skulle vi ta ut den primitiva funktionen. Och primitiv funktion skulle vara minus x3 genom 3 va. Plus 5x i kvadrat. Är det sant? När jag deriverar skulle det bli 10x här. Och här skulle jag få minus x kvadrat kvar. Och sen så kollar vi vad det där blir då. Det där skulle alltså bli minus 10 upphöjt till 3. Alltså minus 1000 tredjedelar. Och sen blir det plus 5 gånger 100. Och sen kanske jag inte ska ha en sån där. Vi tar och gör en vanlig parentes här. Så. Och sen så ska jag ta minus när jag stoppar in 0. Men om jag stoppar in 0, då blir allting bara 0. Det blir 0 här och 0 där och allt blir 0. Så okej, okay, då har vi alltså minus 1000 tredjedelar plus 500. Kan jag skriva om 500 som tredjedelar? Och gånger med 3. Precis, så 1500 tredjedelar. Och hur många tredjedelar har jag kvar? 500 tredjedelar. Och det stämmer. Vi ser att när en funktion, när vi beräknar arean under en graf mellan funktionen och x-axeln, då stämmer det. Då blir arean samma sak som integralen. Låt oss kolla på hur det blir om vi har en identisk, en symmetrisk funktion med den här, fast den är under y-axeln istället. Så den ska vara identisk med den andra, men den ska istället gå under x-axeln. En sån funktion skulle också gå genom origo, en andra gradare. Och den skulle skära x-axeln vid 10. Så den, vi tänker oss samma funktion som ovan, fast den är går genom 0 och 10 och den går under x-axeln istället. Så vi tänker att den ser likadan ut, vi har bara så att säga lagt den under x-axeln. Den funktionen, den skulle se ut, skulle den vara ledsen eller glad? Glad. Om det fortfarande ska vara så att när jag faktoriserar den här så ska jag få 0 och 10 som lösningar. Så vad ska det vara här tror ni? Minus eller plus 10x? Vad var det på den andra? På den andra så var det plus 10x. Jag tror att det ska vara plus. Mm. när man vänder på en funktion så här, det enda man gör med funktionen egentligen är att man multiplicerar den med minus 1 överallt. Så om jag multiplicerar den här med minus 1, då blir det plus x kvadrat och minus 10x. Så det här är x kvadrat minus 10x. Okej. Och arean på det här området då? Kan det tänkas vara samma sak som integralen? Låt oss kolla vad som händer om jag räknar ut integralen här. Från 0 till 10 av det här området. Från 0 till 10 av x kvadrat minus 10x dx. Vad kommer det här att bli samma sak som? Det blir primitiv funktion och det blir alltså x3 genom 3 minus 5x kvadrat
från 0 till 10. Och sen stoppar vi in 10, va? Så då får vi 1000 tredjedelar minus 5 gånger 10 kvadrat, det blir 500, va? Eller hur? Och 1000 tredjedelar, 500 kan vi skriva om som tredjedelar, som 1500 tredjedelar, eller hur? Och svaret blir i så fall minus 500 tredjedelar. Så vi kan se här att om vi tar integralen för en kurva från ett värde till ett annat och den hela vägen ligger under x-axeln, så kommer vi få rätt storlek på arean. Vi kommer få rätt tal, men det kommer bli negativt. För det blir alltid negativt, en integral från ett värde till ett annat, om den ligger under x-axeln. Ja? Men om det skulle vara arean, då hade det inte varit negativ arean. Nej, exakt. Så ska vi räkna area, då kan vi egentligen inte bara ta integralen rakt upp och ner som den är, för då kommer den att bli negativ. Alla arier under x-axeln blir negativa. Så det som man kan lösa det här, om ni skulle räkna det här på det här sättet och så kommer ni fram till det här, ja, men då tänker ni bara, oj då, men just det, jag glömde ju att den går under x-axeln. Arean kan inte vara negativ, så jag vet att det är 500 tredjedelar. Men det som man kan lösa det här problemet med är att man tänker sig att man har en funktion som är den här. Man tänker sig att man har en funktion som går här, som heter y är lika med 0. Tänk att ni har det. Och sen så skriver ni upp den här. Arean kommer att vara samma sak som, egentligen då, integralen från 0 till 10 av den övre funktionen. Den övre funktionen här skulle vara f av x minus den undre funktionen, den så att säga nedre funktionen. Och den skulle vara vad då? Ja, den skulle vara det här y som jag har där. Men vi kan väl skriva y av x då. För vad skulle det här innebära? Vad betyder f av x minus y av x? Det betyder, vad är differensen mellan den här funktionens värde och den här i varje punkt? Och sen ska vi ta det avståndet i varje punkt, då får vi en massa såna här staplar, va? Till exempel här. Om vi tar det här funktionens värde som är 0 minus den här värde där och sen gånger dx, så kommer vi få varje sån här liten stapel, varje sån här liten stapel. Och då kommer vi få ett positivt värde. Om man tänker sig från 0 till och dra bort den här funktionens värde. Så säg att vi skulle ha minus 3 här. Säg att vi skulle ha minus 3 här. Då skulle jag veta att den här stapeln skulle vara 0 minus minus 3, va? Och jag skulle veta att det här avståndet var 3. Så låt oss pröva och räkna ut det på det sättet. Ja, då skulle det bli integralen från 0 till 10 av 0 minus det här x kvadrat minus 10x. Och så har vi parentes runt där. För det här var y av x. Då skulle jag få exakt samma sak som jag hade när jag beräknade den positiva arean. Då skulle jag få minus x kvadrat plus 10x. Och den har jag redan beräknat ut här uppe en gång. Så den vet jag blev 500 tredjedelar. Så att om man vill slippa det här problemet men få negativt, så tänker man sig att man tar funktionen av 0 som övre funktion och sen den andra som nedre funktion här. Mm. Vi ska titta på hur skulle man göra om man skulle ta arean av det hela här området då. Säg att man skulle räkna ut följande. Vi har y och vi har x och vi har den ena funktionen som gick så där. Och så har vi den andra funktionen som gick precis som den andra fast dit. Så va? Den skulle egentligen fortsätta. Den här skulle också fortsätta. Någonting sånt. Om man nu ska beräkna arean som är här emellan. Den där arean. Då ska ni alltid tänka att arean är... Det finns två sätt att tänka. Det finns två sätt att tänka. Alternativ 1 som ni kan tänka er. Det är att man kan tänka den här arean som integralen. Här, vad var det för skärningspunkt här? 10, va? Integralen från 0 till 10 för den blå funktionen. Den övre funktionen alltså. Att man räknar ut den för sig. Och sen så tar man minus integralen från 0 till 10 av den nedre funktionen som vi kan kalla, ja, kan kalla den g av x. För vad skulle den här få för värde? Skulle den här bli positiv eller negativ om den är under x-axeln nu? Den skulle vara negativ. Den skulle vara negativ och då skulle det bli positiv. Vi skulle lägga till den som positiv och den här skulle säga vara positiv.
Och vi vet ju, om vi nu säger att f av x här är den funktionen som vi har sa att det var förut. F av x är lika med minus x kvadrat plus 10. Och den här gröna funktionen är g av x är lika med x kvadrat minus 10x. De har vi redan räknat ut, va? Och vi skulle veta att den här, den vart 500 tredjedelar, va? Och den här andra blev minus 500 tredjedelar. Och vi skulle få 500 tredjedelar plus 500 tredjedelar, alltså 1000 tredjedelar. Arean här emellan, den röda arean alltså, är 1000 tredjedelar. Men det finns ett annat alternativ också som de redogör för i boken som är ganska bra. Och det är att man kan skriva arean som integralen från 0 till 10. Och så är just det här igen, den övre funktionen minus den nedre funktionen. Och sen dx. Så man tar i varje punkt skillnaden mellan den övre funktionen och den nedre funktionen och integrerar över den skillnaden. Då får vi alla de här staplarna som finns här emellan, eller hur? Säg att den här funktionsvärdet är 2 och det här är minus 2. Då kommer vi att få 2 minus minus 2 och då skulle avståndet vara 4, va? Och det är det här betyder. Det är det de visar i boken, ja. Precis. Det är också en räkneregel här som säger att en integral minus en annan integral, det är samma sak som att skriva dem på det här sättet. Man kan gå däremellan. Okej, och då skulle vi kunna räkna ut det här. Vi skulle kunna stoppa in 0 och 10. F av x kan vi stoppa in, för det var ju x, minus x kvadrat plus 10x ska det ju vara där såklart. 10x. Så minus x kvadrat plus 10x. Och sen minus den andra funktionen som var x kvadrat minus 10x. X kvadrat minus 10x. Dx. Och sen så kan man förenkla det där. Och vi skulle få minus 2x kvadrat. Och sen plus, det blir plus här, minus minus 10x blir plus. Och vi har totalt 20x, va? Och här är en liten regel. Kan man bryta ut en 2 här ur det vi har här nere? Kan vi det? Precis, det kan vi. Vi har 0 till 10, så vi skulle kunna skriva det här som 2. Och sen minus x kvadrat plus 10x. Eller hur? Och det finns en räkneregel som säger att vi kan bryta ut konstanter. Så vi kan skriva det här som 2 integralen från 0 till 10 av minus x kvadrat plus 10x. Och sen skulle vi kunna beräkna den här som vi gjorde förut bara. Liksom. Men det finns ingen större poäng med att göra det. Vi har redan gjort det en gång förut. Och vi vet att vad blev integralen av det där? Jo, det blev 500 tredjedelar, va? Och alltså skulle svaret bli 1000 tredjedelar även här. Så när vi ska beräkna arean mellan kurvor så tar vi arean av den övre funktionen. Vi kan göra det som så att vi beräknar arean av den integralen, tar minus värdet på integralen som vi får här, och då kommer det att bli alltid ett positivt svar. Eller så tar man och beräknar integralen av differensen mellan funktionerna. Vi ska titta på ett litet exempel till. Tänk att vi har y-axeln och x-axeln. Och så har vi funktionen som ser ut så här. Här har vi x i kvadrat. Och sen så har vi funktionen roten ur x. Så där. Och vi ska alltså beräkna arean mellan de här funktionerna nu. Den här arean. Vad är den här arean? Och hur gör vi då? Jo, vi ska beräkna arean här emellan. Men för att veta det så måste vi först och främst veta. Vi vet alltså att arean. Vi vet att arean kommer att vara lika med integralen från något värde som vi måste ta reda på till något värde av, vilken är den övre funktionen här? Vilken är den övre funktionen? Roten ur x. Roten ur x, va? Och vilken är den nedre funktionen? Exakt. Så, va? Vi ska integrera på den differensen.
Och ja, hur ska vi kunna ta reda på de här värdena? De övre och nedre integrationsgränserna. Jo, då kommer det alltid vara så att ni ska hitta skärningspunkterna. Så ni ska hitta skärningspunkterna. Då ska ni alltså veta, okej, ta reda på när är det så att x kvadrat är lika med roten ur x. När är det så? Man kan ju säkert chansa till sig några svar. Har ni något förslag på något svar? Noll. Noll, va? Och troligen så, det där måste ju vara noll. Den nedre är noll. Har ni något mer förslag? När det kan vara sant? Ingen som har något svar. Och då kan vi... Ett är andra. Den skär varandra vid noll och vid ett. Och skulle man kolla... Ett upphöjt till två är ett och roten och ett är ett. Precis. Och skulle man lösa det här formellt så skulle man... Skulle vi lösa det här formellt så skulle vi kunna kvadrera båda sidorna. Skulle kunna kvadrera båda sidorna. Och så skulle vi få att x4 är lika med x. Så skulle vi kunna flytta över x till andra sidan. Och få x4 minus x är lika med 0. Skulle vi kunna bryta ut ett x. Så skulle vi få x och x3 minus 1. Så va? Och då skulle vi få att ja, det första svaret är 0. Eller så är det så att x3 minus 1 ska vara lika med 0. Och x3 måste vara lika med 1. Och det kommer bara vara sant när x är lika med 1. Så det är de enda skärningspunkter som finns. Mm. Okej, okay, så då har vi integralen här. Och då ska vi beräkna den. Och hur är det enklare att tänka än att ha det som roten ur x? Vad börjar jag skriva det som först innan jag börjar tänka? Alltid när vi deriverar och håller på med roten ur x. Upphöjt till minus en halv. Ja, inte minus en halv, men upphöjt till en halv. Så vi tänker x upphöjt till en halv minus x i kvadrat dx. Och så ska vi ta ut den... Vi ska ta den primitiva funktionen. Vad var x upphöjt till förut? Tre halvar, ja. För den har gått ner ett steg. Och tar vi bort ett härifrån så blir det en halv. Och sen ska vi dela på tre halvor, va? Och sen, vad var x2 förut? Jo, det var minus x3 genom 3. Så, va? Från 0 till 1. Okej, okay. Kan vi förenkla det här bråket lite? Det här ser lite jobbigt ut. Jag kan förlänga det här. Tre halvor? Okej. Okay. Jo, det blir så, därför att om jag skulle derivera det här nu. Då skulle jag multiplicera det här med 3 halvor, va? Och istället då för att kompensera för det så delar jag med 3 halvor. Se 3 halvor som ett tal. Och jag kommer multiplicera med 3 halvor. Då kommer 3 halvor att ta bort 3 halvor där nere. Så jag delar alltid med det som är uppe i exponenten när jag tar den primitiva funktionen. Jo, just det. Okej. Okay. Vi kan ta det så här ett steg till. Vi har alltså en halv här. Vi ska tänka att vi hade en halv. Och sen ska det vara plus 1, va? För det som händer med exponenten är att den går ner ett steg. Och en halv plus 1, det är samma sak som en halv plus 2 stycken halver, eller hur? Och då så ser vi att, ja okej, men det är samma sak som att vi har 3 stycken halver. Så det är därför. Men det är bra att du frågar det. Och därför ska vi dela med 3 halver också. Och sen så kan vi förlänga, vi skulle kunna förlänga här med, vad då? Så att vi får 1 här nere i nämnaren. Två tredjedelar. Då gör vi det där uppe också. Två tredjedelar. Och då blir det 1 här nere, va? Och då får vi 2x upphöjt till 3 halva delat på 3. Om det här, allt det här nere blir 1 så får vi 2 tredjedelar gånger x upphöjt till 3 halva så blir det så. Minus x tredjedels genom 3. Så, va? Och så har vi 0 och så har vi 1. Och så ska vi se om det här blir jämnt och fint. Vad tror ni? Jag har 2, 1 upphöjt till vad som helst. Vad blir det? 1, va? 7. Så vi får, stoppar vi in 1 nu så blir det 2 tredjedelar. Stoppar vi in 1 här så får vi 1 tredjedel. Så 2 tredjedelar minus 1 tredjedel. Och när vi stoppar in 0, då blir det 0 där och 0 där. Och totalt sett blir det 0. Så svaret blir att det blir 1 tredjedel. Så arean mellan x kvadrat och roten ur x är en så himla jobbig funktion som är inte alls särskilt
enkel och kanske man tänker sig det blir mycket decimaler, men arean mellan dem är exakt och den är en tredjedel alltså. Var det någon fråga på det? Det är jätterimligt. Det är jätterimligt, det har du alltid vetat. Eller hur? Nej. Så kom ihåg att om man räknar ut integralen för en funktion som går under x-axeln, då blir det en negativt värde. Vill man få rätsida på det så kan man tänka att det finns en övre funktion som är lika med 0. Om man tar den minus den undre funktionen. Och det är samma teori som man tänker när man håller på och jobbar med arean mellan kurvor. Här. Du tänker, hur tänker du? Nej, men på den som du har på med nu. Mm, den här. Då var det 0. Men om det hade varit minus 1 hade man inte varit 2 ledor. Jo, hade det varit minus 1 här. Ja. Då hade vi varit tvungna att stoppa in minus 1 här också. Mm. Precis, då hade vi varit tvungna att stoppa in minus 1 där. Och minus 1 där. Mm, det är sant. Men, det, men alltid när det är 0 så behöver vi inte. För då blir det 0 om det inte finns någon konstant. Men det är viktigt här att tänka på. Det första man ska göra när man ska räkna ut de här. Det är hitta skärningspunkterna. Det vill säga var någonstans skär de här funktionerna varandra. Och sen då har man fått upp gränserna på integralen. Kanske jag ska markera ut att här har vi 1. Där har vi ju 0. Och den där punkten är ju alltså. Den har x-värdet 1. Och då har den också y-värdet 1. Så det är viktigt att hitta de punkterna. För vi integrerar över det här avståndet alltså. Mm.